Pero vamos a orar, amén. Eso es para que despierten nomás. Det här var bara för att ni skulle vakna lite. Padre, te damos gracias, Señor, Fader, vi tackar dig por este momento. för den här stunden. Gracias por tu palabra, Señor. Tack Herre för ditt ord. Yo creo y declaro, Señor, que será de bendición. Jag tror och bekänner att det ska bli till välsignelse. Es exactamente lo que tú tienes para hoy. Det är exakt vad du har för oss idag. Esta tu palabra, Señor. Dessa ord. Amén. Amen. Amén. Yo Amén. desde acá Jag härifrån puedo ver como ustedes no ven, ¿cierto? så kan jag se det ni inte ser. Para que ustedes puedan ver como yo veo, tienen que pararse acá. För att ni ska se det jag ser måste ni stå här uppe. O sea, la perspectiva de ustedes, Så ert perspektiv är, me ven a mí, ven a la hermana. ni ser oss. Mi perspectiva es que yo veo mucha gente. Mitt perspektiv är att jag ser många människor. Y un ratito más voy a ver algunos así durmiendo. Och om ett tag till kommer vi se några somna till lite. Pero son perspectivas diferentes. Men det är olika perspektiv. Dios tiene su propia perspectiva. Gud har sitt egna perspektiv. O sea, cuando digo perspectiva en el diccionario dice que es una forma de, o sea, a ver, lo voy a leer. Dice que es Om jag läser i ordboken vad perspektiv betyder är det es el punto de vista desde el cual se considera o se analiza un asunto. det är en synpunkt ur en där man står själv. En synpunkt från min egen sida. En palabras más sencillas es una forma de ver las cosas. På ett enklare sätt är det ett sätt att se på saker. Sí, o las formas de ver las cosas. Eller saker man kan se på saker. ¿Mm? Por ejemplo, un ejemplo sencillo. Till exempel, Si nosotros dibujáramos un 9 ahí, un número 9, om vi skulle till exempel måla ett nummer 9 där uppe, todos veríamos el número 9. så skulle alla se nummer 9. Pero ¿y si lo miráramos de la perspectiva de Dios, del trono de Dios? Men om vi skulle se uppifrån Guds perspektiv, Sería un 6, ¿o så no? skulle vi se en 6. Lógico, ¿no? Det är logiskt. O sea, un ejemplo sencillo. Pero tengo otro, mejor. Jag har ett bättre exempel. Un hombre En man le pregunta a una cebra, le dice, oye, le dice, ¿tú eres blanca con rayas negras o negra con rayas blancas? Han frågar en zebra, är du svart med vita ränder eller vit med svarta ränder? ¿Mm? Entonces la cebra le contesta y le dice, ¿y tú eres bueno y a veces te portas mal o eres malo y a veces te portas bien? Och zebran frågar människan, är du snäll men beter dig dåligt ibland eller är du en dålig människa som beter dig bra ibland? Le dice, ¿eres ruidoso y en momentos haces silencio o eres silencioso y en momentos haces ruido? Och så frågar zebran, eller är du högljudd vissa gånger eller är du tystlåten? Eller är du tystlåten och gör ljud ibland? La cebra le dice, Och zebran ¿tú svarar, eres feliz y a veces estás triste o eres una persona triste y a veces estás feliz? är du en lycklig människa som ibland är ledsen eller är du en ledsen människa som ibland är lycklig? Le dice, ¿eres ordenado con algunos descuidos o eres desordenado con alguna organización? Och då sa han, är du ordningsam med vissa oreda eller har du oreda i din ordning? Entonces la cebra siguió y siguió y siguió y siguió dando el ejemplo a él. Zebran fortsatte att fråga människan det här. Entonces él dijo, mejor ya no le pregunto nunca más a la cebra si es blanca con rayas negras o negra con rayas blancas. Då sa människan, jag ska nog aldrig mer fråga om han är svart med vita O ränder sea, eller vit med la svarta ränder. ilustración es para ver que depende del punto de vista, la perspectiva, cómo vemos las cosas, ¿cierto? Så allt det här vad jag vill komma fram till är att vi har olika perspektiv där vi ser olika ut från olika håll. Yo hice la prueba, le pregunté a mi hija, le dije, ¿tú crees que la cebra es blanca con rayas negras o negra con rayas blancas? Y me dijo que era blanca con rayas negras. Jag sa samma fråga till min dotter, hur tror du zebran är? Då sa hon, zebran är vit med svarta ränder. Y yo le dije, ¿estáis segura? Me dijo, no. Jag sa, är du säker? Hon sa nej. Pero es la perspectiva de ver las cosas. Nosotros tenemos una perspectiva, Dios tiene otra. Vi Y har cada uno de nosotros tenemos diferentes formas de ver las cosas. vi alla här har ett eget perspektiv med olika sätt att se på saker. Por ejemplo, ¿cuántos pueden ver? No hay nadie ciego aquí, ¿cierto? Ingen hay här är alguien- blind, alla här kan se, eller hur? Si alguien ciego, hoy día puede ser sano. Är du blind idag så kommer du bli helad. Todos vemos. Alla här Pero kan se. ¿cuántos quieren aprender a ver?
Men hur många här vill lära sig att se? Amén. Ahí dijo una hermana, amén. Porque Dios hoy día quiere enseñarnos a ver. För Gud vill idag lära oss att se. Dios tiene, como les dije, diferentes formas de ver las cosas. Gud har, som vi har pratat om, olika sätt att se på saker. Por eso nosotros entramos en desesperación Det är därför vi kommer in i en desperation. cuando aparece, ¿cierto?, una prueba, una dificultad. När vissa prövningar eller svårigheter träder fram. Nosotros nos desesperamos. Vi blir desperata. Pero Dios nunca jamás ha entrado en desesperación. Men Gud har aldrig kommit till att bli desperat. Porque Dios tiene otro punto de ver las cosas. För Gud har en annat sätt att se på saker. Tiene otra posición. Han har en helt annan position. Él ve las cosas desde arriba. Han ser sakerna ovanifrån. Y desde arriba todo problema se ve pequeño. Och från ovanifrån ser alla problem ut små. ¿Sí o no? Ja eller nej? Para Dios todo es pequeño. För Gud är allting litet. Todo problema para Él es Varje fácil de problem solucionar. för honom är lätt att lösa. ¿Cuántos dicen amén a eso? Hur många säger amen till det? Amén, amén. Así quiero despierto, hermano, porque hace calor y si alguno Så se vill me jag va a att ver. vi ska vara vakna. Entonces, desde la perspectiva de Dios, Så från Guds perspektiv todo problema se ve pequeño. så ses alla problem som litet. El problema con nosotros es que los problemas los vemos desde adentro. Problemet är att vi ser problemet sea, inifrån. Debemos aprender a salir de ahí Vi bör lära oss att komma ur det y ver a la manera de Dios. och se på Guds sätt. Porque ahí vamos a ver que el problema no es el gran problema en realidad. Då kommer vi se att det var egentligen inte det där problemet. Simplemente es una, ¿cómo se puede decir? Una barrera nomás Det var bara en barriär que hay que atravesar, som jag var tvungen att gå över. que se puede atravesar. Som det går att gå över. Ahora, uno de los discípulos En av lärjungarna de Jesús av Jesus tenía una perspectiva que ha estado de moda siempre. har ett perspektiv som alltid har varit modernt. Siempre ha existido. Det har alltid existerat. O este discípulo, después de haber estado con Jesús, más o menos 3 años, Den här lärjungen måste ha varit med Jesus 3 år. él vio las maravillas que Jesús hizo, Han såg alla mirakel och under som Jesus gjorde. vio los milagros, Han såg alla mirakel. vio las sanidades. Han såg helandena. Y este discípulo que se llamaba Tomás, Och den här lärjungen som heter Thomas, él dice unas palabras han säger några ord que están en boca de muchos. som är i många andras munnar. Antes de ir al versículo, Innan vi ska titta på den här vamos versen a ver cómo fue el cuadro, la película de ese momento. så ska vi se hur det gick till på den tiden. Estaban los discípulos, Lärjungarna var där. dice que estaban en una habitación o en una casa con las puertas cerradas. Det sägs att de var i ett hus med dörrarna stängda. Y se les aparece Jesús resucitado. Och Jesus träder fram inför dem uppstånden. Ya había muerto Han hade redan dött. y se les aparece después resucitado. Och han trädde fram inför dem Entonces uppstånden. les saluda Och han hälsar på y dem. les muestra las marcas de la resurrección. Och han visar dem hålet i hans händer. Y entonces ellos automáticamente creyeron. Så automatiskt sett så trodde alla lärjungarna Entonces direkt på ellos honom. se gozaron ahí. Så alla blev glada Se där. gozaron de, Señor. O sea, no sé cómo qué habrán dicho, pero me imagino yo que se tiraron a abrazarlo, no sé. Jag kan tänka mig att de slängde sig och kramade om honom. Y entonces al ratito llega Tomás. Så efter ett tag kommer Thomas. Jesús ya se había ido. Jesus hade redan gått. Tomás llegó atrasado. Thomas kom för sent. Llegó atrasado. Han kom för sent. Por eso no es bueno llegar atrasado porque podemos perder una bendición. Det är därför inte bra att komma sent. Vi kan förlora en välsignelse. Tenemos que aprender a llegar a tiempo. Vi måste lära oss att komma i tid. Entonces Tomás llega, entra, Och då kommer Thomas in i Yo- huset. y yo me imagino, Och o jag sea, kan tänka mig, usted ahí vamos a leer un poquito, pero me imagino yo que los discípulos de alegría saltan, Tomás, le dicen, Tomás, jag kan tänka mig att lärjungarna springer fram till Thomas och säger Thomas, Thomas, apareció Jesús, dice, Jesus kom till está oss. vivo, dicen. Han ¿Sí o no? lever. O sea, yo me imagino que ellos están contentos, gozosos, ¿cierto? O Jag sea, tänker mig att de måste ha varit jätteglada. trato de expresar la alegría de ellos, pero Jag hasta por ahí no. försöker uttrycka deras glädje, men jag begränsar. Y ellos le dicen, Jesús está, se le tiran encima y dice, le dice, pero calmado, le dicen, paren. Men Thomas måste ha sagt, ja men flytta på det, lugna ner er lite. Le dice, esperen, le dicen, a Vänta ver, lite. ¿qué pasa acá? Vad är det som händer här? Le dicen, Jesús resucitó, se nos apareció. Jesus är uppstånden, han har visat sig för oss.
Entonces dicen, no, lo siento, dice, yo tengo que verlo primero, tengo Då que säger ver para Thomas, creer, dice. nej, jag beklagar, jag måste se för att tro. Yo no puedo creer lo que ustedes me dicen. Jag kan inte tro på det ni säger. Si yo vi cuando murió Jag såg ju när han dog. y ahora ustedes me dicen que resucitó, Och nu säger ni att han har uppstått. ¿cierto? Tomás dijo, tengo que ver sus marcas, meter mi dedo, Thomas sa, jag måste se för att tro. Jag måste föra in Tengo mitt finger vid hans meter mi sida. mano en su costado, dijo. Jag måste föra in mina händer vid hans sida. Eso dijo Tomás. Det var vad Thomas sa. Tengo que ver para creer. Jag måste se för att tro. ¿Sí o no? Si no es un pensamiento ese antiguo y moderno. Är det en modern eller en gammal tanke? Ver para creer. Se för att tro. Pero para que me crean, vamos a ver el versículo. Men för att ni ska tro på mig så ska vi läsa versen. Eso está en Juan 20:24. Den är i Johannes evangeliet 4:24. Dice así, lo voy a leer yo primero. Dice, pero Tomás, uno de los 12, llamado Dídimo, no estaba con ellos cuando Jesús vino. Le dijeron pues los otros discípulos, al Señor hemos visto. Él les dijo, si no viere en mis manos la señal de los clavos y metiere mi dedo en el lugar de los clavos y metiere mi mano en su costado, no creeré. Juan 20. Johannes evangeliet kapitel 20. 24 Tal vez. till 25. Så står det där, Thomas, en av de 12, han som kallades tvillingen, han hade inte varit med när Jesus kom. Och de andra lärjungarna sa nu till honom, vi har sett Herren, men han svarade dem, om jag inte får se hålen efter spikarna i hans händer och sticka fingret i hålen efter spikarna och inte får sticka min hand i hans sida, så kan jag inte tro. Mm. Sabemos que la perspectiva de Tomás era ver para creer. Så Thomas perspektiv var, jag måste se för att tro. Y si después vemos, no lo vamos a leer, pero si después usted puede leer más adelante el versículo, Om du läser lite längre fram i samma kapitel Jesús nuevamente se le aparece så visar sig Jesus på nytt för honom y Tomás ve las marcas, mete su dedo todo y cree. och Thomas lägger handen i hans sida Y och då tror Dios han. y Jesús le dice, bienaventurados los que creen sin necesidad de ver. Och då säger Jesus till dem, saliga är de som tror utan att se. O sea, la forma de ver las cosas de Dios es que primero creas y después vas a ver. Så på det sättet Gud vill, det är att vi ska tro innan vi har sett. Pero la de Tomás era, Men Thomas var, tengo que creer jag måste tro para ver. för att se. Y Dios le dice, no seas incrédulo, le dice. Och Gud sa, tro mig. Eso es incredulidad. Det är en otro. Una persona que cree En person som tror va a creer kommer att tro. y después va a ver. Och sen kommer han se. Son formas muy diferentes de ver las cosas. Det finns olika sätt man kan se på sakerna. Es por eso que es muy importante que nosotros podamos ver las cosas a la manera de Dios, Det är därför det är viktigt för oss att vi ska se sakerna på Guds vis. desde la perspectiva de Dios. Från Guds perspektiv. Porque För la, att, la hermana dijo, Dios llama las cosas que no son como si fuesen. för att, som våran syster sa, Gud kallar på det som inte är till som att det vore till. ¿Sí o no? Amén. Dios quiere que aprendamos a ver, pero a la manera de Él. Gud vill att vi ska lära oss att se, men på hans vis. Vamos a ver 2 de Corintios 4:18. Vi ska läsa i andra Korinthierbrevet. Y aquí nos metemos al corazón del mensaje. 2 de Corintios 4:18. Så andra Korinthierbrevet kapitel 4, vers 18. Vamos a leer en sueco primero. Då står det där, vi riktar inte blicken mot det synliga, utan mot det osynliga. Ty det synliga är förgängligt, men det osynliga är evigt. No mirando nosotros las cosas que se ven, sino las que no se ven, pues las cosas que se ven son temporales, pero las que no se ven son eternas. Ahora yo hago una pregunta. Jag har en fråga nu till er. ¿Cómo alguien puede ver lo que no se ve? Hur kan någon se det de inte ser? ¿Cómo? Hur? Yo hablaba con mi esposa y le dije, ¿cómo yo puedo explicarte a ti? Mira, estoy viendo lo que no veo. Hur ska jag pratade med min fru och jag sa, hur ska jag förklara för dig att jag ser någonting som jag inte ser? O Pablo estaba borracho
cuando Paulus, escribió, pero borracho en el espíritu. antingen var Paulus full och han föll i anden, O esto es algo tremendo que Dios quiere que aprendamos, eller så är det en stor uppenbarelse som Gud vill visa oss. ¿cierto? O sea, esto es algo profundo. Det här är någonting djupt. Dice, no mirando las cosas que se ven. Det står att inte se det som finns. Perdón, no mirando las cosas que se ven, sino las que no se ven. Utan att rikta blicken mot det osynliga, utan mot det synliga. Por ejemplo, nosotros tomamos decisiones Till exempel, vi tar beslut según lo que vemos, i enlighet med vad vi ser. ¿cierto? Hablamos también Vi talar också según lo que vemos. i enlighet med vad vi ser. Nuestros pensamientos muchas veces son moldeados según lo que vemos, Våra tankar är många gånger formade efter vad vi ser. ¿cierto? O ¿Sí? sea, lo que vemos influye mucho en cómo actuamos nosotros. Så vad vi ser influerar och påverkar mycket av det vi gör. Y la palabra de Dios Och Guds ord, nos dice que miremos lo que no se ve. så säger han att vi ska se till det vi inte kan se. Ahora, ¿cómo explicamos eso? Hur ska man då förklara det? Y ahora lo vamos a explicar Och jag ska como förklara det. lo que yo recibí, porque esto después, unos meses más, alguien puede explicar de esto de una forma diferente también. Jag ska Pero yo lo säga det. recibí así. Jag fick ta emot det så här. Om några månader kanske någon annan har kunnat tagit emot det på ett annat sätt. O sea, lo primero es que Dios quiere que nosotros, que nuestra vista, que nuestra mirada esté primero en lo que no se ve. Först och främst vill Gud att våran syn, våran blick ska vara på det som inte är. Ustedes me miran como si yo estuviera loco. Ni Yo tittar på estoy mig som att loco. jag vore galen. Está en la Biblia. Står det i Bibeln. Tenemos que estar más pendientes de lo que no vemos que de lo que vemos. ¿Por qué? Vi måste vara mer beroende av det vi inte ser än det vi ser. Varför? ¿Por qué? Porque todo lo que nosotros vemos con nuestros ojos naturales För allting vi ser med våra naturliga ögon, existe por lo que no se ve. det finns på grund av det som inte finns, inte ses. ¿Se entiende, no? Förstås det? Bueno, o sea, yo espero que lo entiendan. Jag hoppas ni förstår det. A ver, un ejemplo. Ett exempel. Por ejemplo, yo los miro a ustedes y ¿cómo aparecieron ustedes? Jag tittar på er och tänker, hur kom ni hit? Usted va a decir, mi mamá con mi papá se pusieron románticos. No. O sea, Vi ska inte yo säga estoy min mamma hablando och min pappa blev romantiska, nej. del hombre, el primer hombre. ¿Cómo apareció? Den första människan, hur kom han till? Apareció en un pensamiento de Dios y Dios le sopló y apareció, ¿o no? Det kom upp i Guds Apareció. tankar och Gud ordnade. De la nada. Det dök upp ur El ingenting. hermano Moisés decía, de la nada Dios hace las cosas. Som vår broder no? Moses sa, Gud gör saker av ingenting. Y eso es verdad. Och det är sant. Todo lo que nosotros vemos con nuestros ojos naturales existe por lo espiritual. Allting vi kan se med våra naturliga ögon har blivit skapad av det övernaturliga. Primero es el mundo espiritual y después es el mundo que vemos. Först och främst är det den andliga världen som vi inte kan se och den naturliga världen som vi ser. O sea, todo lo que vemos existe porque primero se hizo en lo espiritual. Så med andra ord, det vi ser i det naturliga har blivit skapat av det vi inte kan se i det övernaturliga. Miren, para que me entiendan, por ejemplo, Till exempel, cuando hay algún conflicto, när det finns någon slags konflikt, algún pleito, alguna cosa rara ahí, ¿cierto?, entre personas, något slags lurendrejeri mellan personer, y nos dejamos llevar por lo que vemos, och vi låter oss bli tagna av det vi ser, y nos metemos en el conflicto, y qué, si tú no me saludaste, si tú me saludaste, pero Y que no me hamnar- miraste, i den där konflikten av att "Ja, men du hälsade inte på mig och jag hälsade inte på dig. Och y nos ponemos a ver y a enfocarnos en lo que vemos, vi börjar att se och bara fokusera på det vi ser, en vez de mirar lo que no se ve, istället på att se det som inte vi ser, que es el mundo espiritual de maldad, som är den ondska som finns i den andliga världen, que muchas veces provoca som många gånger provocerar el conflicto. konflikten. O sea, lo ideal es aguantarse, ¿cierto? Irse a orar, Saken är den att hålla sig lugn, gå och be, interceder, be för dem, ahí pelear en oración, strida där i bön, atar, binda. ¿cierto? Entonces, cuando nosotros nos enfocamos y atamos el mundo de maldad, Och när vi binder det onda i den andliga världen, que muchas veces
es lo que provoca lo que vemos. som många gånger har framkallat det vi ser. ¿Se entiende, no? O sea, muchas veces vemos un conflicto, algo pasó. Många gånger ser vi en konflikt, någonting har Y hänt. muchas veces lo que vemos no sucedió por lo que vemos, sino que sucedió por lo que no vemos. Många gånger har den här konflikten Entienden, uppstått, ¿no? O inte sea, av det vi ser, utan av någonting annat vi inte Si ser. nosotros pusiéramos la vista en lo que no se ve, porque hay un mundo de maldad, Om vi skulle börja fästa blicken på det vi inte ser, för det finns en ond andlig värld, muchas veces nos evitaríamos muchos problemas, då skulle vi ha undvikit många problem, muchos conflictos. många konflikter. ¿Por qué? Varför? Porque lo espiritual För det andliga está primero que lo natural. är före det naturliga. O sea, muchas veces las cosas que pasan, Så många pasan gånger, primero en lo espiritual y provocan algo en lo natural. många saker som händer har hänt först i det andliga, sen visas i det naturliga. Y eso es lo que Dios quiere que nosotros aprendamos a ver. Och det är vad Gud vill lära oss att vi ska se. Esto recién es una forma de cómo Dios ve las cosas. Det här är ett sätt på hur Gud ser sakerna. O sea, Dios ve primero lo espiritual Gud ser först till det naturliga y después lo natural. och sen i det naturliga. Y nosotros tenemos que aprender a ver así, Först i det andliga, sen i det naturliga. Och vi måste lära oss att se på saker så. que muchas veces las cosas suceden Att många gånger så sker saker porque algo pasa en lo espiritual primero för att någonting har skett först i det andliga. y lo provoca en lo natural. Och det påverkas och provoceras i det naturliga. Por eso la gente se toma venganza. Det är därför människor hämnas på varandra. Por eso algunos dicen, te voy a matar, te voy a pegar, te voy a Många aquí. säger jag ska slå dig, jag ska mörda dig. Porque no saben que hay un mundo espiritual de maldad. För de vet inte ellos- att det finns en ond ellos- andlig värld. Ellos creen que ellos son los malos. No, De él es tror así. att han eller hon är den skyldige. Nació así. Han eller hon föddes O sea, sådär. no, sino que hay un mundo espiritual de maldad Nej, que det, provoca que esa persona sea así. det finns ett mörkrets välde, en ond eso värld som es- provocerar människorna att bli så. Y eso es lo que Dios quiere que nosotros aprendamos a ver. Och det är vad Gud vill lära oss att vi ska se. Las cosas que no se ven, Sakerna som inte ses, que las que sí se ven. men som O ses. sea, que le pongamos más atención a lo que no se ve que lo que sí se ve. Vi ska lägga mer uppmärksamhet på det vi inte ser än det vi ser. Parece un trabalengua. Pero esto es poderoso. Men det här är mäktigt. Si nosotros logramos entender esto, Om vi lyckas att förstå det här, vamos a madurar un poco más, då kommer vi kunna mogna ännu mer. porque vamos a poder controlar el carácter. Vi kommer kunna kontrollera vår karaktär. Si usted quiere tener carácter, Om du vill ha en karaktär, o sea, tenga carácter para el pecado. om du vill ha en karaktär gentemot synden, O sea una persona, una mujer, hombre de carácter para el pecado. O sea, usted dice, este es pecado, fuera de acá. om vi är en man eller en kvinna som har en karaktär mot synden, Pero- som bara säger ut med dig synden. Pero con los hermanos no tenemos que tener carácter, tenemos med que våra- tener amor. Men våra bröder måste vi ha kärlek. ¿Sí o no? Yo tengo que amar a mi hermano. Jag måste älska mina bröder. Tengo por qué tener un carácter fuerte con mi hermano. Jag behöver inte ha en stark karaktär mot mina syskon. Por eso, si vemos las cosas que no se ven, vamos a vi- aprender mucho. Ser saker som vi inte ser. Miren, veamos otro ejemplo. Vi ska se ett annat exempel. En Juan 4:35. I Johannes evangeliet kapitel 4, vers 35. Aquí vamos a ver algo también tremendo. Så Johannes evangeliet kapitel 4, vers 35. Säger ni inte att det ännu är 4 månader kvar till skörden? Men se, jag säger er, lyft blicken och se hur fälten har vitnat till skörd. ¿No decís vosotros, aún faltan 4 meses para que llegue la siega? He aquí os digo, alzad vuestros ojos y mirad los campos, porque ya están blancos para la siega. Para marcar la diferencia en cómo hablamos, För att markera skillnaden i hur vi talar, nosotros tenemos que aprender a ver primero. så måste vi lära oss att se först. Los discípulos decían, Señor, faltan 4 meses. Lärjungarna sa, Herre, det är 4 månader kvar. Yo no sé si no querían trabajar, así faltan 4 meses, Señor. Jag vet inte om det var för att de inte ville jobba. Det fattas 4 månader.
Y el Señor, ¿qué ve él? Él dice, le dice, miren, le dice, Och Herren sa, men se, vean los campos, lyft blicken över fälten. ya están listos. De har redan vitnat till skörd. No, Señor, un mes más. Nej. Pero los discípulos veían que faltaban 4 meses. Men lärjungarna såg att det fattades 4 månader. Y Jesús les dice, no, ya están listos. Och le Herren dice. säger nej, de har redan vitnat till skörd. ¿Tenemos que aprender a ver o no tenemos que aprender a ver? Måste vi lära oss att se eller måste vi lära oss att se? Jesús es que le está enseñando a ellos que están viendo bien mal. Det är Herren som lär ut till dem att det de ser är fel. En ese tiempo no existían los lentes, parece. På den tiden så fanns inte Si no, le glasögon. hubiese kanske. regalado 4 lentes. Pero Dios quiere que aprendamos a ver las cosas a la manera de Él, Gud vill att vi ska lära oss att se sakerna på hans vis. a la manera de Dios. På hans vis. På Guds vis. Jesús dijo, en una ocasión también dijo, lo que veo hacer a mi Padre, eso hago. Herren sa en gång i ett tillfälle, han sa, det jag ser Gud min fader göra, det gör jag också. Lo que mi Padre hace, Vad min fader gör, yo lo hago, gör också jag. dijo Jesús. Det sa Jesus. O sea, si nosotros aprendemos a ver Så om vi lär oss att se, como Dios ve, så som Gud ser, eso vamos a hacer. så kommer vi också göra det. Eso vamos a hablar. Det kommer vi också tala. ¿Ven? Men No se me queden dormidos. somna inte. Nosotros tenemos que aprender a ver desde la perspectiva de Dios, Vi måste lära oss att se allt från Guds perspektiv. porque de esa manera vamos a crecer På det sättet så kommer vi att växa. y nuestra visión Och vår vision va a cambiar también. kommer att förändras. Va a cambiar nuestra visión de ver las cosas, Vår vision kommer förändras över hur vi ser saker. porque vamos a ver a la manera de Dios. För vi kommer se på samma sätt som Gud ser dem på. Ahora podemos ver Nu a kan vi nuestra, se a nuestra manera, på vårt sätt. pero quizás en tu vida hay cosas que Dios te está diciendo, ya está listo ya. Det kanske är saker i ditt liv som Gud redan säger till dig, det är redan klart. Quizás tú dices, no, falta todavía. Och du kanske säger, nej men det fattas fortfarande. Pero quizás a la manera de Dios, Dios te está diciendo, no, ya está listo ya. Men från Guds perspektiv så säger han kanske till dig, Ja. det är redan klart. Ya no esperes más, ya es tiempo ya. Vänta inte längre, det är Ja. tiden inne. Actúa, Agera, da el paso, ta det där steget, muévete, rör dig, haz algo. gör någonting. Pero si seguimos mirando como nosotros vemos, Men om vi fortsätter att se på det sättet som vi ser, quizás vamos a seguir esperando. så kommer vi kanske bara fortsätta sitta och vänta. Pero si cambiamos la perspectiva de ver las cosas, Men om vi förändrar vårt sätt och perspektiv och ser på saker, quizás ya está listo ya. så är det kanske redan klart. Y solo tienes que tomarlo Och jag kanske bara behöver ta emot det, o ir a buscarlo eller gå och hämta det, o llamar y pedir. eller ringa och be. No sé qué puede hacer, Jag vet inte vad det kan vara, pero a lo mejor ya es el tiempo. men tiden är kanske redan inne. Pero el tiempo es hoy Tiden är idag, o puede ser mañana. eller imorgon kan det vara. Pero de que ya es el tiempo, ya es el tiempo. Men att tiden är inne, tiden är inne. No sé qué puede hacer, Vet inte vad det kan vara. pero los que tenemos que cambiar la manera de ver las cosas somos nosotros. Men de som måste förändra deras sätt att se på saker, det är vi. Porque Dios no tiene que cambiar nada. För Gud måste inte ändra på någonting. Somos nosotros los que tenemos que empezar a ver Det är vi som måste börja att se diferente. på ett annorlunda sätt. ¿Sí o no? Ja eller nej? Amén. Amen. Ya vamos a ir entrando a recta final. Jag börjar gå mot avslutet här. Miren, cuando Jesús estaba crucificado, När Jesus var korsfäst, Jesús se encontraba en su momento más oscuro. i sin dystraste, mörkaste stund för Jesus, Era el momento más difícil de su misión. det var hans svåraste stund under hans mission. ¿Cierto? Estaba crucificado, Han var korsfäst, sin fuerzas, utan krafter. por dentro estaba destrozado, Inombords var han förkrossad, pero él sabía lo que tenía que hacer. men han visste vad han skulle göra. Entonces él estaba ahí, en ese momento, en su último punto ya de la misión, Då var han där i sin sista stund där av sin tjänst. ya casi sin fuerza. Han hade knappt några krafter kvar. ¿Y
cómo lo veía la gente a Jesús? Och hur såg människorna på Jesus? La gente lo veía como un hombre pagando por sus delitos, ¿sí o no? Människorna som såg där på Jesus, de såg honom som en man som betalade av sina synder. Lo veía como un hombre que merecía el castigo, De såg honom som en människa som förtjänade sitt straff. ¿cierto? Para la gente merece el castigo. För människorna där så var det, ja, han fick ta sitt straff. Ante los ojos de la gente era un hombre más I de där människornas ögon var han bara ännu en människa till, que merecía morir som förtjänade döden por blasfemo, för att ha förolämpat eller hånat porque Guds namn. la gente decía que se creía el Hijo de Dios, decía, För människorna sa där, han tror att han är Guds son. el Hijo de Dios, ese hijo del carpintero, decían. Guds son, det där är snickarens son, sa de. ¿Cómo va a ser el Hijo de Dios Hur ska han si vara es Guds hijo del son? carpintero? Decía la gente, Jag vet vem hans pappa är, han är en snickare. ¿cierto? La gente por blasfemo, crucificadle, gritan, matadlo y cosas así. Korsfäst honom, döda honom, sa människorna. Ante la gente Inför människorna merecía la muerte, så förtjänade han döden. pero Jesús ahí crucificado. Men Jesus, när han var där korsfäst, A mí me sorprende porque para mí, para mi forma de ver las cosas, Jesús se manda la mayor frase de amor. jag blir förvånad för när Jesus är där korsfäst så utgjuter han den mest kärleksfulla versen någonsin. Para mi perspectiva de ver Mi- las cosas, För mitt perspektiv att se på sakerna, creo que ahí Jesús dice las palabras con más amor så tror jag att Jesus säger där uppe på korset orden med mest kärlek. Él dice, Padre, Han säger, perdónalos, Fader, förlåt dem, porque no saben lo que hacen. ty de vet inte vad de gör. O sea, la gente quería eso de él Så folket trodde det här om honom. y Dios veía cuando la gente le gritaba, muere, blasfemo, muérete. Och Jesus såg när folket sa allt till honom, dö, du förtjänar att dö. Y Jesús dice ahí, Och Jesus säger där, Padre, perdónalos, no saben lo que hacen. Fader, förlåt dem, ty de vet inte vad de gör. O sea, no me van a decir que eso es amor, Jag säger att Jesus Kristus är kärlek. porque cuando todo está bien, todos podemos decir, I love you to you. För när allting är bra, då kan vi säga, jag älskar dig Jesus. Pero cuando alguien te está golpeando, te hace de todo lo más malo que pueda existir, Men när någon gör det värsta mot y dig, tú serías capaz de decirle, te perdono. skulle du kunna då säga, jag förlåter dig. Pero Jesús lo hizo. Jesus gjorde det. Y para mí esa es la frase con más amor, Och för mig är det är den mest kärleksfulla frasen någonsin. que Él le diga, Padre, le dice, perdónalos porque no saben lo que hacen. Att han säger, förlåt dem Fader, ty de vet inte vad de gör. O sea, Dios, Alltså Gud, Jesús, Jesus, en ese momento, i den stunden, Él no estaba viendo han såg inte con sus ojos naturales. med sina naturliga ögon. Él no estaba viendo Han såg inte lo que se ve. det man såg. Él estaba poniendo sus ojos en lo que no se ve. Han la sin blick på det man inte såg. Y por eso Él se manda esa frase de amor. Och det är därför han säger den här kärleksfulla frasen. Porque Jesús veía que la gente estaba en ignorancia. För Jesus såg människornas ignorans, okunskap. La gente realmente no sabía lo que estaba haciendo. Människorna visste verkligen inte vad de gjorde. Y eso solamente lo sabía Jesús Men det visste Jesus y el Padre. och Fadern. Pero Jesús Men Jesus no vio lo que se ve. såg inte det man såg. Jesús vio lo que no se ve. Jesus såg det man inte såg. Y por eso Él dice, Padre, perdónalos porque no saben lo que hacen. Och det var därför han sa, förlåt dem Fader, ty de vet inte vad de gör. O sea, si nosotros logramos ver Så om vi lyckas att se como Jesús ve, så som Jesus ser, entonces nosotros lo más probable es que nunca vayamos a actuar con venganza de algo. då är det med högst sannolikhet att vi aldrig kommer vilja hämnas på någon annan. Si nosotros vemos como Jesús ve, prácticamente nunca le vamos a tener mal a nadie. Om vi skulle se på samma sätt som Jesus ser, då skulle vi alla aldrig ta illa upp av någon annan människa. Si nosotros vemos como Jesús ve, Om vi skulle se som Jesus ser, para nosotros todo es posible. då är allting möjligt för oss. Si vemos a la manera de Dios, Om vi ser på Guds vis, como decía la hermana, som våran syster sa, nos vamos a ver sanos. så kommer att vi bli
helade. Vamos a ver que la gente puede ser sana. Vi kommer se till att människorna blir helade. Y vamos a ver oportunidades donde nadie más las ve. Vi kommer se möjligheter och tillfälligheter där ingen annan ser. ¿Sí o no? Sant eller Y- inte? igual como Josué y Caleb, I samma sak som Joshua och Kaleb, cuando fueron a inspeccionar la tierra prometida. när de var och besiktade det trolovade landet. Fueron 12 Det var 12 som gick a inspeccionar. att besikta det trolovade landet. Y solo 2 llegan de vuelta Och bara 2 kom tillbaks diciendo que la tierra es buena, och sa att den här jorden, det här landet är gott. que sí la podemos conquistar. Att ja, vi kan översitta, vi kan ta över det här landet. Dicen ellos, vamos por ella. Vi sa vi ska gå efter det här landet. Pero 10 más Men 10 till vieron diferente. såg annorlunda. Decían, hay gigantes. De sa nej, det finns jättar. Están los hijos de tal y tal que eran gigantes. Det var döttrar och söner till olika jättar. La tierra se traga a los hombres, decían. Så att marken uppslukade No sé si människorna. ellos vieron una película o fueron a verla a inspeccionar la tierra, porque Jag vet inte om det var att de gick och såg en vieron film eller att de såg totalmente, landet. totalmente diferente como Josué y Caleb. Men de såg helt annorlunda än vad Joshua och Kaleb gjorde. O sea, yo me imagino que Josué y Caleb vieron de la forma en que Dios ve las cosas. Jag kan tänka mig att Joshua och Kaleb såg sakerna från Guds perspektiv. Porque ellos vieron una oportunidad. För de såg en möjlighet. Ellos vieron, sí, la tierra puede ser nuestra. De sa ja, kolla på det här landet, det kan bli vårt. Lo podemos lograr. Vi kan lyckas med det här. Pero los otros 10 Men de andra 10, ven otra cosa totalmente diferente. de såg en helt annan sak. Entonces, es importante Det är därför det är cómo viktigt vemos las cosas. hur vi ser på sakerna. ¿O no es importante? Eller är det inte Es viktigt? importante. Det är viktigt. Por eso Dios quiere hoy, Dios quiere que nosotros cambiemos Gud vill la idag forma de ver las cosas. att vi ska ändra på de saker, vårt sätt att se på saker. Dios anhela mucho que nosotros crezcamos, Gud längtar och önskar att vi ska växa, que nosotros avancemos. att vi ska avancera. Dios no quiere que nosotros sigamos estancados. Gud vill inte att vi ska fortsätta vara där och stå fast på samma gamla plats. Dios quiere que avancemos, Gud vill att du ska gå framåt och avancera, que caminemos, att vi ska vandra, que podamos lograr los objetivos. att vi ska kunna lyckas med alla mål. Si vemos con los ojos de Dios, Om vi ser med Guds ögon veremos muchas posibilidades. så kommer vi se många möjligheter. Veremos que ya está listo, Vi kommer se då att allt är klart. que ya es tiempo de ir a por ello, Att det finns bara tid nu för att gå och ta det som är vårt. que no necesitamos esperar más. Att vi inte längre behöver vänta. Si usted lee la Biblia y usted lee bien, Om du läser Bibeln och du gör det rätt, Jesús siempre estuvo observando a los hombres så har Gud alltid observerat människorna en todas las cosas. i alla ting. Por ejemplo, För ett exempel, en una parte de la Biblia, no lo tengo acá, i en del av Bibeln, pero dice que Jesús alza los ojos det står att Jesus lyfter sin blick y comienza a ver a los ricos och han börjar se dem som är rika echando sus ofrendas lägga ner sina offergåvor en el altar, Framför ahí altaret. donde echaban las ofrendas. där de la alla sina offergåvor. Y después ve a una mujer pobre Och sen ser han en fattig kvinna y dice que echa 2 blancas, och han ser att hon lägger i 2 silvermynt. ¿cierto? O sea, los ricos vienen y echaban un montón de dinero. Och de rika kom och de la en bunt pengar där i offeraltaret. Entonces, esta mujer viene y echa 2 blancas. Men den här fattiga kvinnan kommer fram och lägger 2 silvermynt. La Biblia dice ahí, clarito, dice Jesús alzó la vista. Det står i O sea, klarhet i Bibeln att Jesús Gud, observó. att Jesus såg det. Y luego él dice, Och sen säger han, esta mujer ha echado más que todos ellos, den här kvinnan har gett mer än alla de rika. porque todos ellos echaron de lo que les sobraba. För de rika gav ur sin rikedom. Pero esta mujer echó Men den här kvinnan gav de todo lo que tenía. ur sin fattigdom, ur det allt hon hade. Ahora, yo no le voy a hablar de dinero, no se asusten. Sino que quiero que observen que Jesús siempre estuvo observando las cosas, Jag vill bara att ni ska lägga märke till att Gud har alltid sett i saken. hasta en el dinero. Till och med det som handlar om ekonomin och pengar. Dios sí ve lo que tú haces. Gud ser vad du gör. Dios
nos está observando. Gud tittar på oss. Y por eso que Él quiere que aprendamos a ver las cosas. Och det är därför han vill att vi ska se på saken. Porque Él quiere que comencemos a hacer como Él hace. För han vill att vi ska börja göra så som han gör. Si nosotros vemos como Dios ve, Om vi ser så som Gud ser, vamos a hablar como Dios habla. så kommer vi tala så som Gud talar. Vamos a poder actuar como Dios actúa. Vi kommer agera så som Gud agerar. Pero primero tenemos que aprender a ver, Men först och främst måste vi lära oss att se. porque si no vamos a seguir estando igual. För annars kommer vi fortsätta vara likadana. Vamos a seguir hablando de una forma pesimista. Vi kommer fortsätta att tala på ett pessimistiskt sätt. En cambio, si vemos como Dios ve, Men i jämförelse om vi ser så som Gud ser, todo va a cambiar. så kommer allting förändras. Lean la Biblia. Läs Bibeln. Fíjense cómo Jesús miraba las cosas. Lägg märke till hur Jesus såg på sakerna. Siempre Jesús estaba viendo Jesus tittade alltid lo que los demás no veían. det de andra inte kunde se. Y esa es una forma de sabiduría, Och det är ett sätt av vishet. porque Él podía ver lo que no se ve, För han kunde se det man inte såg. o se enfocaba en lo que no se ve primero, Han fokuserade på det man inte kunde se först och främst. porque eso va a afectar För det är det som kommer påverka en lo que se ve. i det man ser. Amén. Men Así que aprendamos a ver vi ska lära oss att se como Dios ve, så som Gud ser. porque si ahora cambiamos nuestra forma de ver, vamos a comenzar a ver oportunidades donde antes no las veíamos. För om vi förändrar vårt sätt att se så kommer vi börja se möjligheter vart vi än går. Por eso usted pregúntese antes, Det är därför du ska fråga dig själv innan. ¿la cebra es blanca con rayas negras o negra con rayas blancas? Är zebran vit med svarta ränder eller svart med vita ränder? ¿Esto es así o esto es asá? Är det så här eller är det si? ¿Cómo es la cosa, Señor? Ayúdame. Hjälp mig Herre, hur är det egentligen? Vamos ahora un momento. Vamos a pedirle ayuda a Dios Vi ska be Gud om para hjälp. que podamos ver las cosas. Vi ska be till Gud att vi ska kunna Diferente. se på sakerna på ett annorlunda sätt. Padre amado, Älskade Fader, te damos gracias, Señor. vi tackar dig Herre. Gracias por tu palabra, Señor. Tack Herre för ditt ord. Padre, ayúdanos a ver como tú ves las cosas, Herre, Señor. hjälp oss att se sakerna på det sättet du ser, Fader. Ayúdanos a ver desde tu perspectiva, Señor. Hjälp oss att se från ditt perspektiv, Gud. Ayúdanos a enfocarnos más en lo que no se ve que en lo que sí se ve, Señor. Hjälp oss att fokusera på det vi inte ser för att kunna se på det vi ser. Señor, anhelamos crecer. Herre, vi längtar till att växa. Señor, anhelamos aprender más. Herre, vi vill veta mer och lära oss mer. Señor, anhelamos mejorar. Herre, vi längtar till att förbättras. Pero pedimos tu ayuda, Señor, Vi ber om din hjälp, Herre, para que nos ayudes a ver för att du ska hjälpa oss att se como tú ves las cosas, så Señor. som du ser på sakerna. Porque tú siempre observas. För du tittar alltid på oss. Tú siempre observaste todas las cosas. Du såg alltid på sakerna. Ayúdanos también a nosotros Hjälp oss då också a ver diferente, Señor. att se annorlunda. Ayúdanos a ver esas oportunidades. Hjälp oss att se de här möjligheterna. Ayúdanos a ver la necesidad Hjälp oss att se behoven para poder actuar. för att kunna agera. Ayúdanos a leer tu palabra, Señor. Hjälp oss Herre att läsa ditt ord. A poder ver, Señor, Att kunna se en tu palabra, Señor, i ditt ord, Herre, lo que tú quieres que veamos. vad du vill egentligen att vi ska se. Gracias, Señor. Tack Herre. Gracias, Padre, en el nombre de Jesús, Tack Fader i Jesu Kristi namn. por tu palabra, Señor, För ditt ord, Herre. por este nuevo tiempo, Señor, För den här underbara tiden, por Herre. esta nueva forma de ver las cosas, För det här sättet att se på saker. en el nombre de Jesús. I Jesu namn. Amén. Amen. Amén.